Ok, ini está Dario conjugate regan semialar där för vi har plus där och vi har minus där. Så conjugate regan. Sedan vi tar första i kvadrat och den minus det sista, alltså roten ur x i kvadrat också. Så har vi 25 och den två där, de tar varandra med den roten ur tecken där. Så vi har x bara. Så 25 minus x. B. Och då har vi den här som är A. B är den där. Men vi har ju konjugatregeln också. Så har vi x upphöjt till 2. Och sen upphöjt till 2. Så det är med 2 roten ur 2. Ahoj. Upphöjt till 2. Okej. Och då har vi x upphöjt till 4. Subtraher med 2 upphöjt till 2 är 4. Och sen, vi har ju roten ur 7. Upphöjt till 2, då blir det bara 7. Så har vi x upphöjt till 4. Subtraher med 28.